detta arbete kommer vi använda 2 stycken mallar och det är för att fortsätta jobba med aktionslärandet, med att föra en tankeprocess, kunna gå tillbaka med åren och förbättra undervisningen successivt. Eleverna kommer även ha ett elevinflytande då de själva kommer få ansvara för dessa 2 mallar. Här ser vi ett stapeldiagram som kommer att finnas i varje klassrum för respektive klass. Det här är klass 1A stapeldiagram. De har nu dokumenterat i 7 veckor hur mycket matsvinn de har slängt per vecka. Så detta är deras dokumentation. Varför det är en hamburgare i bakgrunden kommer jag gå in på i nästa mall. Men det som är viktigt att se här är att vad de har slängt i gram i var vecka för vecka. Så att detta kan de då gå tillbaka till i sin lärprocess och se hur gick det för vecka 1 i årskurs 1 kontra vecka 1 i årskurs 2. Vi har valt att använda hamburgare för att det kan vara svårt för en årskurs 1-klass att förstå begreppet gram som enhet. Men i årskurs 2 och 3 har skapat större förståelse och därför var den tidigare mallen skriven i enheten gram och inte hamburgare. Men detta är elevernas mål och där kan vi se att de har skrivit hamburgare istället för gram. Och detta för att det kan vara lättare att förstå 17 hamburgare än att se 1700 gram. Varje fredags eftermiddag kommer då klasserna för sig skriva mål för veckan. Skriva hur det gick förra veckan, hur mycket slängde vi respektive målet vi hade, vad är det för skillnad, ökade vi eller minskade vi och vad är målet då för kommande vecka. Det viktiga i detta arbete är att eleverna ska förstå att matsvinnet ska minska och absolut inte bli större. Tanken med detta arbete är att det ska ske under en 3-årsperiod för att vi ska kunna utnyttja detta aktionslärande tanket. Vi vill kunna föra en dokumentation med hjälp av dessa mallar för att synliggöra hur det skiljer sig från denna vecka till nästa års vecka under samma period och så vidare. Och detta även för att synliggöra för hela skolan hur vi kan skapa en bättre verksamhet för ett hållbart arbete för miljön. Så det är vår tanke med detta arbete.